Hej och välkommen till Erik Penser Bank. Idag har jag det stora nöjet att få intervjua Orexo som precis har vunnit en jätteviktig patenttvist. Och med mig för att prata om det har jag vd Nikolaj Sørensen. Välkommen. Tack så mycket. Väldigt kul att vara här, speciellt idag. Ja, det förstår jag verkligen. Skulle du kunna bara ge en och sen berätta lite vad som har hänt där? Ja, natten till lördag, kan jag säga 00:35, så fick vår forskningschef Robert Rönn ett samtal från våra jurister i USA att vi hade vunnit patenttvisten. För mig dröjde några timmar till. Klockan lite över 4 blev jag väckt av min hund och kollade på min mobiltelefon och kunde se att vi hade vunnit patenttvisten. Och då var det svårt att gå och läxa igen, för det är ju något som vi har gått och väntat på och som har ligger som en tyngd på bolagets medarbetare och också våra aktieägare för den delen. Så det är ju fantastiskt kul att det har gått vägen och att vi ännu en gång har vunnit en patentfest i USA. Hur nöjd är du med själva domslutet? Ja, på alla sätt så har det varit väldigt bra domslut, för vi har vunnit på alla frågor. Vi har vunnit på alla infringement. Vi har alla våra claims i vår patent som vi har haft med i caset har blivit giltighetsförklarat av domstolen. Så det är inte så att det är lite mixat att vi kunde ha förlorat. Domstolen kunde ha kommit fram till att de inte gör intrång på vissa av våra patent, men kan få på något annat. De kunde ha kommit fram till några av våra patent inte var giltiga eller något det man kallar claims, alltså påstående som finns i patenten, inte var giltiga. Men nu är det alla punkter som Orexo har rest har vi fått rätt i, både i intrångsfrågan och i giltighetsfrågan. Och det gör det ju en enormt stor utmaning för sån att kunna överklaga, för de kan inte bara hitta en frågeställning de ska överklaga, de måste överklaga väldigt många frågeställningar. Så det här känns väldigt bra om de skulle välja att gå in i en överklagande process, vilket givet domslutet inte alls är säkert. Och lite mer personlig fråga, hur kände du det när du fick det här beskedet? Ja, men man vill ju helst ha någon att fira med det klockan 4 på morgonen, så jag försökte ringa till min amerikanska kollega, för det var klockan trots allt bara 10 i USA, men lyckades inte att komma fram, så jag fick fira med min hund och försökte inte väcka resten av familjen. Ja, det är en fantastisk känsla och det är ju klart att det har varit tyngt både för mig och för medarbetarna, och om det hade gått den andra vägen så hade det ju inte alls varit lika kul att stå här idag. Så nu ser jag fram emot att kunna skriva på vår vd-ordet till kvartalsrapporten som går ut om några veckor, vilket ju kanske blir lite mer positiv andra än om det hade gått den andra vägen. Just det. Du var inne lite på det här med överklagande. Vad är det för tidsramar som gäller för det? Så det vi har fått nu här, det är egentligen att vi har fått en court order, var det står att besluten är domstolen går på vår linje. Sen kommer det man kallar att domen ska vinna laga kraft, och det räknar man kommer hända under veckan. Nu är det ju 4th of July i USA, så det är lite annorlunda tidslinjer sannolikt. Och sen kommer det som sagt domslutet kommer någon gång i andra halvan av juli. Okay. Men det datum som egentligen gäller, det är den dagen domen vinner laga kraft, och det är då sannolikt i slutet av den här veckan. Okay. Och därefter är det 30 dagar för sån att bestämma sig för om de vill överklaga eller inte. Spännande och återigen grattis. Men om vi tänker då, Subsol den lanserades 2013, var på marknaden då i nästan 10 år snart. Och kanske kan vara nästan 10 år till. Vad ser du för potential egentligen i Subsol och varför ni kämpar så hårt för de här patenten? Ja, det skulle jag säga, det är ju lite så att idag är exakt 10 år sedan att Subsol fick godkänt i USA. Den 3 juli 2013 blev den godkänt av FDA i USA. Sen fick vi beslutet i Sverige den 4 juli, men det är den 3 juli som är 10-årsdagen för Subsol. Så var det ju lite anmärkningsvärt. När man så tittar på Subsol framåt så har det varit en tuff resa sedan 2019, hvor vår största konkurrent fick generisk konkurrens, så vi har haft mycket generika på marknaden. Men om vi tittar i början av året och slutet av förra året, så har vi egentligen legat kvar på ungefär samma marknadsandel. Vi har en stabiliserad försäljning, vi ser varken uppgång, men vi har inte sett den nedgång som vi såg kvartal över kvartal sedan 2019. Så nu känns det som om att Subsol har hittat ett bra plateau och om marknaden börjar ta fart, vilket den bör göra eftersom problemet med opiatmissbruk fortfarande är enormt stort, så ser vi bra förutsättningar för Subsol kan fortsätta växa med den. Och nu finns det vi var tvungna att vara försiktiga i hur vi har investerat våra resurser, för om vi skulle ha förlorat så är det klart att vi var tvungna att dra ned personalen. Så nu har vi gått lite försiktigt fram, men nu finns det en helt annan långsiktighet i vår Subsol-affär, vilket gör att vi kan sätta igång lite bredare initiativ.
och hitta nya vägar för Zubsolv som vi inte hade kunnat göra annars. Så det här är väldigt bra för Zubsolvs förutsättningar framåt också. Så måste jag bara säga, vi är ytterst medvetna om att likviditet och kapital är väldigt viktigt i dagens läge på börsen, så det är inte så att vi ska gå ut och bränna en massa pengar. Däremot så är det lite fråga om hur vi allokerar våra resurser jämt emot vår digitala affär, forskningsaffär och Zubsolv. Zubsolv står ju som sagt för en stor del av era intäkter idag, men ni har ju en hel del produkter som ni har satsat på. Och en del sånt som kommer hända här under året kring dem. Kan du bara avslutningsvis kanske berätta, vad finns det för spännande nyhetsflöde att vänta sig från Norexo under året? Ja, men det känns fantastiskt tråkigt att man behöver gå på semester också i sommar, för det händer mycket på bolaget just nu. Vi har i närtid så har vi vår portalsrapport som kommer om några veckor. Vi har länge pratat om att vi har förhandlingar kring på rättigheterna till OX640. Det är också något som vi hoppas på att gå i mål här under sommaren. Vi har vårt projekt OX124 som vi tyvärr fick dra tillbaka från godkännandeprocessen i USA på grund av utmaningen med förpackningen. De problem verkar vara löst. Vår chef för tillverkning eller operations, Cecilia Kupland, är faktiskt i Kanada idag. Rest till Kanada idag för att göra klart hela vår förpacknings- och tillverkningsprocess. Vi har vår Modia-studie som har gått, vår studien är klar just nu. Nu håller vi på tillsammans med vår partner Gaia att analysera data och koppla ihop data från studien med de digitala datapunkter som finns internt hos Gaia. Så mycket kommer att hända i närtid som rör både vår pipeline och vår digitala affär. Och sen såklart övergripande vår kvartalsrapport nu här om några veckor, den 18 juli. Jättespännande. Ser fram emot den och vi kanske hinner prata vid även då. Tack så jättemycket, Nikolaj. Tack så mycket. Tack för att jag fick vara här. Tack för er som har lyssnat.